Och de 12 hästarna har cirka 100 meter kvar till start. Jag börjar med galopp för nummer 7. Han är ju som tappar mycket, mycket mark. Jämn inledning 2, Lovers Lane. Försöker ta emot nummer 5, Pon Girl. Utifrån nummer 6, Sigma Wang. 5, Pon Girl med 2, Lovers Lane. I ryggen, då är Flemming Jensen på väg till ledningen. Men med 6, Sigma Wang, som mycket behändigt tar hand om täten. Har på utsidan nummer 4, Wingate Sonja. Som är tredje häst i andra spår, nummer 10, Quantanamera. Har i sin rygg 8, Läckerål. Fjärde invändigt 1, Pretti Trio. Då öppnar vi första femringen på 1.15,2. Då är det attack från tredje, i tredje spår från nummer 3, Electric Kiss. 3, Electric Kiss. Det går mycket hastigt och på väg fram utvändigt. 6, Sigma Wang. Tommy Karlsson provar för ledningen. Flemming Jensen svarar den samma. Lite körning här i alla fall. Vi har 1300 meter kvar till mål. 6, Sigma Wang med 3, Electric Kiss på utsidan. I rygg på ledaren hittar vi 5, Pon Pon Girl. Tredje invändigt för 2, Lovers Lane. Andra utvändigt då för nummer 4, Wingate Sonja. Som fjärde häst på innespår är nummer 1, Pretty 3.50, nummer 12, Stardust Lady. Första varvet öppnar vi på mycket långsamma, 1.18,6. Som tredje häst på spår är nummer 9, Hey Honey. Fjärde utvändigt 10, Quantanamera. Femte utvändigt 8, Läckerål. På gång via tredje spår och en pigg, nummer 11, Bedas Chip, som Jonas Moberg har brottats med ordentligt under loppet. Med det bakom även nummer 7, Honey Joe, som galopperar inledningen. Lite bättre fart på loppet. Vi har strax 700 meter kvar till mål. Jensen i täten med nummer 7, Sigma Wang. Då Berlöv har skickat iväg nummer 10, Quantanamera, som går en bra långsida och tar sig fram utanför ledarparet. 6, Sigma Wang och 3, Electric Kiss. Rygg på redan 5, Pon Pon Girl. Första 1500 meterna på långsamma 1.18,1. 500 meter kvar till mål. Då höjs tempot rejält när 10 Quantanamera går fram utvändigt 6, Sigma Wang. Berglöf jobbar på sin häst. Flemming ett karakteristiskt iskall som vanligt bakom nummer 6, Sigma Wang. I tredje spår kommer även nummer 11, Bedas Chip. Med bakom hästar 7, Honey Joe, i rygg på redan 5, Pon Pon Girl. Flemming kollar utåt bakom 6, Sigma Wang. 10 Quantanamera, 11, Bedas Chip. Via stretchen 5, Pon Pon Girl. 100 meter kvar till mål. Han lättar lite på tömmarna. Sigma Wang sticker undan. Och det här har vi sett förut. Jensen iskall. 6. Sigma Wang. Resultat, lopp 1, 6, 11, 5, 6, Sigma Wang vann. Flemming Jensen inleder lunchtavet här på Åby idag. Stort grattis, Flemming. Ja, Wang, tack. Det såg rätt så enkelt ut. Ja, hon var fin med från start idag och kom till ledning. Och, blev väl lite bekvämt där hon liksom var kommit till ledning och det gick lite för långsamt. Och Morten kom frem, og vi fik lidt mere normalt tempo for løbet. I næste løb er du tilbage hos mig i dag som vinder det? Ja,
Vi tykker vel, det var bedste chance som på pappet, og han har varmet helt normalt, kan man sige, så det får være en bra chance. Stort grattis. Tak. Sigmar Vagn er uppfödd i Danmark, äger och gör stuterivagn och hovdegård.